Men du hörde priset? Ja. Vad tog han vägen då? Han försvann. Han är borta, jag ser han. Där står han på. Tänk att ha ur hans händer. Märsa 300 000. Ja, definitivt så var en nöjesfaktor riktigt stor. Ja, jag får säga det. Så mycket rök som Bormann ut här i starten på en gång. Det är svårslaget. Men frågan är matcha han till de andra. Är det någon här som tycker att han är favorit? För det var Märsa Diesel och ja, jag håller med. Det ligger väldigt bra till där. Vi tar och noterar oss också.